Écoutez, tout d'abord, bonjour. Ja, först vill jag säga hej. Parce qu'il faut toujours saluer avant de commencer. Hein. För man måste ju alltid hälsa innan man börjar. C'est ma mère qui m'a dit ça. Det har min mamma lärt mig. Voilà. Je dois avouer que je suis un peu tendu aujourd'hui. Jag måste erkänna att jag känner mig faktiskt lite spänd idag. Nu har man påmint mig om att jag faktiskt är doktor. Et que c'est la première fois que je reviens à l'université de Stockholm après avoir reçu ce prix. Och det är ju faktiskt första gången som jag är tillbaka här på universitetet sedan jag fick den utnämningen. Et je me dis que peut-être si je raconte n'importe quoi, on va peut-être me retirer le titre. Och jag tänker så här att om jag nu börjar berätta vad som helst här så kanske de tar tillbaka mitt doktorstitel. Franchement, je suis très heureux de revenir encore une fois à l'université. Men jag är väldigt glad att vara tillbaka här på universitetet. Et l'éducation, effectivement, c'est énormément de choses pour moi. Och utbildning, det är väldigt många olika saker för mig. L'éducation, tout d'abord, permet de comprendre un phénomène. Först och främst handlar det om att förstå ett fenomen. Et comprendre ce phénomène peut nous mettre en mouvement pour changer les choses. Och om man förstår ett fenomen, då kan man faktiskt komma igång och förändra. Et si j'ai créé cette fondation en 2008, Och anledningen till att jag bildade min stiftelse 2008, je dis très souvent, c'est parce que ça raconte l'histoire de ma vie, tout simplement. det var helt enkelt att jag ville berätta mitt livs historia. Parce qu'effectivement, moi, je suis né à la Guadeloupe. För jag föddes på Guadeloupe. Je suis arrivé à l'âge de 9 ans à Paris. Jag kom till Paris när jag var 9 år. Et je dis très souvent que je suis devenu noir à l'âge de 9 ans. Och jag säger ofta att jag blev svart när jag var 9 år. Je vois des gens en train de sourire, mais on devient noir. Ja, jag ser att folk ler lite grann, men man blir faktiskt svart. C'est pas que je n'avais pas de miroir à la maison, För det var ju inte det att jag inte hade speglar där hemma. mais on devient noir dans le regard des autres. Men man blir svart i betraktarens ögon. Et donc cette expérience m'est arrivée à Paris, en classe de CM2. Och det här hände när jag gick på mellanstadiet i Paris. Et c'était une expérience assez violente, Och det var faktiskt en väldigt kraftig upplevelse. parce qu'en devenant noir, on vous signifie que vous êtes inférieur. För att om man blir svart, då får man också budskapet att man faktiskt är mindre värd. Bon, si ça c'était simplement vous êtes noir et puis bon, ça reste là, Om det ça bara aurait pas été un problème. handlar om att du är svart och så inget mer med den saken, då hade det inte varit något problem. Mais la problématique, c'est qu'on vous signifie que vous êtes noir, vous êtes inférieur, vous êtes différent, vous êtes moins bien. Men problemet är att om man pekar ut någon som svart så menar man också ofta att du är helt enkelt mindre värd, du är inte lika bra. Et en fait, cette expérience est arrivée parce qu'à l'époque, il y avait un dessin animé à la télévision. Och anledningen till att det blev så här, det var att på den tiden så gick det en tecknad serie på tv. Bon, je pense qu'ici, personne connaît ce dessin animé. Jag tror inte att någon här känner till tecknade serier kanske. J'espère que c'est pas arrivé jusqu'en Suède. Jag hoppas att inte just den kom till Sverige. Il y avait deux vaches. Det handlar om 2 kor. Une vache noire, très stupide. En jättekorkad svart ko Une vache blanche, très och intelligente. en väldigt smart vit ko. On se demande pourquoi la vache noire, c'était celle qui était stupide. Och man kan ju undra varför just var den svarta kon som skulle vara korkad. J'ai une petite idée. Ja, en liten idé om vad det kan bero på. Et donc, certains de mes camarades m'appelaient du nom de cette vache noire, la noiraude. Och en del av mina klasskamrater de började kalla mig för samma namn som den svarta kon, nämligen la noiraude, ungefär svartingen. Et comme tous les enfants qui ne comprennent pas certaines choses, Och som många barn som inte förstår vissa saker je rentre à la maison et je demande à ma mère pourquoi les personnes noires sont vues de façon inférieure. så gick jag hem till min mamma och så frågade jag henne hur det kom sig att man såg ner på svarta. Et ma maman m'a donné une très mauvaise réponse. Och min mamma hon gav mig ett jättedåligt svar. Elle m'a dit, c'est comme ça mon chéri, les gens sont racistes, ça va pas changer. Ja, så är det, lilla gubben. Folk är rasister och så kommer det alltid att vara. Pourquoi je dis que c'est une mauvaise réponse? Parce que elle était en train de me dire que le racisme était une fatalité. Och varför säger jag då att det var ett dåligt svar? Jo, hon sa ju till mig liksom att rasist det är något som inte går att ändra på. Et en plus, lorsqu'elle me disait les gens sont racistes, elle était en train de me dire les blancs sont racistes. Och när hon sa till mig ja, folk är rasister, vad hon menade var ju att de vita är rasister. Que tous les blancs étaient racistes. Alla vita är rasister. Et là aussi, c'est une très mauvaise réponse pour un enfant de 9 ans. Och det är ett jättedåligt svar för ett barn som är 9 år. Et donc, effectivement, j'ai dû apprendre à comprendre pourquoi ces enfants blancs se pensaient supérieurs à moi. Och då
var jag helt enkelt tvungen att börja försöka förstå för de vita barnen trodde att de var bättre än jag. Heureusement, j'ai rencontré des livres qui m'ont expliqué certaines choses. Och som tur var så kom jag över en del böcker där jag fick en del förklarat. Rencontré des personnes qui m'ont expliqué le pourquoi du racisme. Och jag träffade vissa personer som kunde förklara för mig bakgrunden till rasism. En fait, j'ai compris qu'effectivement, c'est avant tout une répétition culturelle, en fait. Och det jag framförallt kom fram till det att det handlar egentligen om en kulturell upprepning. Et que le racisme était avant tout une façon de penser le monde. Och att rasism först och främst var ett sätt att se på världen. C'est une éducation reçue. Det är helt enkelt någonting man har fått lära sig. Et que chacun de nous sommes porteurs de cette éducation. Och att alla vi bär på den här känslan och utbildningen som vi fått. Et très souvent, nous ne sommes pas conscients de cela. Ofta så är vi inte ens medvetna om det. C'est-à-dire que pour bien comprendre le racisme, il faut comparer le racisme avec le sexisme. Och jag tror att för att man ska förstå rasism så ska man jämföra den med sexism. Le sexisme, c'est la plus vieille hiérarchie qui existe dans nos sociétés. För sexism det är ju den äldsta av alla hierarkier som finns i vårt samhälle. Et là aussi, c'est une éducation. Och det är också någonting som vi har fått lära oss. Cette domination des hommes sur les femmes, on le retrouve dans la plupart des religions. I de allra flesta religioner så ser man just det här med det faktum att männen dominerar kvinnorna. Et la plupart de ces sociétés se sont construites ainsi. Och många samhällen är uppbyggda kring det här. Et ce qui est très intéressant, c'est que chacun de nous ici, nous pouvons être éduqués dans n'importe quel sens. Och det som är intressant är att alla vi som är här, vi kan ju bli uppfostrade och utbildade i vilken riktning som helst. Et en règle générale, ce que nous demandons à nos enfants, c'est répéter ce qui se passe. C'est culturel. Och det som vi då ändå vill att våra barn ska göra, det är helt enkelt att upprepa det vi har lärt dem. Et donc j'ai eu la chance, effectivement, de comprendre que le racisme, en tout cas lié à la couleur de peau, a vraiment une histoire. Och för mig var det bra då att jag faktiskt fick förstå att det här med rasism, det är kopplat till en historia. Et que la plupart des gens ne connaissent pas. Och de flesta människor, de känner inte till det här. Par exemple, très souvent, les gens ne savent pas que tout au long de l'histoire, il y a été faite une hiérarchie entre les personnes selon la couleur de peau. Det många inte vet är att under sen historiens begynnelse så har man skapat hierarkier mellan människor med utgångspunkt från deras hudfärg. Par exemple, en France, jusque dans les années 1950, on enseignait dans les classes de CM2 qu'il y avait des races et que la race blanche était la race supérieure. Och ända fram till 50-talet i Frankrike i alla fall så undervisade man barnen att det fanns raser och att de svarta rasen var lägre stående. Et la prétendue race noire était la race inférieure. Och den svarta rasen var alltså underlägsen. Et donc ça veut dire que les cultures européennes, les cultures mondiales en fait, se sont imprégnées de ces représentations. Och det här tog man till sig då i europeiska samhället och i hela världen faktiskt. Tog man till sig den bilden. Et très souvent, on a tendance à dire que le racisme serait quelque chose de naturel. Och man har till och med ibland tendens att säga att det här med rasism, det är helt naturligt. Que avoir peur de l'autre, ce serait naturel. Och det är ju självklart och det är naturligt att man är rädd för andra. Et je pense qu'il est intéressant de faire noter aux enfants que chacun de nous sommes différents Och de jag l'autre. tror att det är väldigt viktigt att få barnen att förstå att vi är alla olika. Et si on avait peur de l'autre, eh ben, on ne pourrait pas être ensemble ici, par exemple. Och skulle vi vara rädda för de andra, då skulle vi till exempel inte kunna vara tillsammans här idag. On ne pourrait pas être à l'aéroport Vi skulle inte kunna vara på en flygplats. ou dans les trains parce qu'il n'y a que des autres. För det finns ju bara andra. Mais derrière les autres, il y a une construction. Men bakom det här andra så finns det en konstruktion. Donc il y a eu la construction des noirs, des blancs. Man har till exempel konstruktionen svarta kontra vita. Et cette construction existe encore aujourd'hui dans nos sociétés. Och den här konstruktionen finns ju fortfarande i dagens samhälle. Et très souvent, nous n'avons pas le courage d'admettre cela. Och ofta så har vi inte modet att erkänna att det faktiskt är så här. Donc je pense que la première des choses, c'est essayer de comprendre que chacun de nous parlons d'un point de vue. Därför så tror jag att vi alla måste inse att vi talar om en åsikt. Par exemple, moi je suis un homme. Je pense qu'il faut éduquer les hommes. Jag är man och jag tror att det är viktigt att lära männen de faire très attention à ne pas reproduire des schémas de domination sur les femmes. att inte de fortsätter att dominera kvinnorna.
Parce que si vous n'éduquez pas les hommes très tôt, il y a des grandes chances qu'ils reproduisent ces schémas. För att om man inte lär männen det här på ett tidigt stadium, då är det väldigt stor risk att de upprepar det här mönstret. Parce qu'en fait, c'est une éducation à se penser légitime. För att då har man fått lära sig att man är legitim. Et effectivement, historiquement, il y a certaines personnes qui se pensent plus légitimes au monde que d'autres. Och rent historiskt så finns det faktiskt personer som tror att de är lite mer legitima än andra. Et cette légitimité, nous pouvons peut-être prendre une date que peut-être que tout le monde connaît, hein, c'est Christophe Colomb. Och när det gäller legitimiteten, då kan vi till exempel prata om Christopher Columbus. Et effectivement, depuis cette date, l'Europe se pense légitime au monde. Och sen Christopher Columbus så tycker då Europa att de är mer legitima. J'ai un doute. Jag tvek på den. Qui peut me dire qui est Christophe Colomb ici? Vem kan säga vem Christopher Columbus var här? Il y a des professeurs ici, non? Det finns väl ändå lärare här? Qui peut me dire qui est Christophe Colomb? En vit man som seglade till Amerika. Tu peux répéter? En vit man som Un homme seglade blanc till Amerika. qui a vogué vers l'Amérique. D'accord. Vous êtes d'accord avec lui ou d'autres Håller ni med définitions? honom eller finns det andra definitioner? Oui. Selon la définition européenne, on peut dire c'est lui qui l'a découvert. D'accord. Enligt den europeiska definitionen skulle man kunna säga att det var han som upptäckte Amerika. Ce qui est très intéressant lorsque je vais rencontrer les enfants, Det är en sak som är väldigt intressant när jag är ute och träffar barn. et peu importe le pays, Det spelar ingen roll i vilket land det är. les enfants vous disent que c'est celui qui a découvert l'Amérique. Då svarar alltid barnen, ja det var han som upptäckte Amerika. Nous sommes en 2018 quand même. Det är ju 2018 nu trots allt. Dernièrement, j'étais au Pérou Och inte för så länge sedan så var jag i Peru. et je dis aux enfants, mais quand Christophe Colomb arrive, il y a quand même 80 millions d'Amérindiens quand même. Och då sa jag så här, när Christopher Columbus anlände, då fanns det ju ändå liksom en ursprungsbefolkning på Et donc, 80 miljoner. comment on peut dire qu'il a découvert l'Amérique? Och hur kan man då säga att han upptäckte Amerika? Et là, il y a une jeune fille qui me dit, ouais, mais il ne savait pas où ils étaient. Och då är det en flicka som säger så här, ja men de hade ingen aning om var de befann sig. Et c'est très marrant parce qu'en fait, à chaque fois que je fais cette discussion avec les enfants, les profs se cachent un petit peu. Och varje gång jag har den här diskussionen med barnen, då ser jag liksom hur lärarna, de försöker gömma sig lite grann, de känner sig inte helt bekväma. Donc je pense qu'il est très intéressant, lorsqu'on aborde ces sujets, c'est toujours dire aux enfants, on parle d'où? Qui raconte l'histoire? Och därför så är det väldigt viktigt också att man lär barnen att ta reda på vem har berättat den här historien. Vem är det som talar? Parce que parfois, vous ne savez pas que vous parlez en tant que dominant. För ibland så inser man inte att man talar i egenskap att vara en som då har övertaget. Je veux vous montrer cette carte. Nu ska jag visa er den här kartan. Est-ce que vous voyez cette carte? Kan ni se kartan? Ah, c'est à l'envers. Ja, är den upp och ner? Ah, excusez-moi. Ja, förlåt. Là, c'est mieux? Är det bättre så? C'est mieux? Ah oui, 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 Allah with you. C'est mieux comme ça. Är den bättre så? Ouais. Ja. Attention, toi. Attention. Donc, en fait, j'ai surpris que le jeune homme, j'ai pas vu d'autres personnes. Parce que Jag såg bara dig. Jag såg, det kan vara andra som sa samma sak. Et donc, en fait, ce qui est très marrant sur les cartes, lorsque je montre aux enfants ces cartes-là, Och det som är roligt just med de här kartorna, och när jag visar dem för barn, bien évidemment, les enfants ils me disent, non, mais monsieur Thuram, la carte est à l'envers, fais-la retourner. då säger barnen så här till mig, men Thuram, liksom, den här kartan är upp och ner, du måste ju vända på den. Et ce qui est très intéressant, ça questionne nos habitudes. Och det som är intressant är att det får oss att ifrågasätta våra vanor. Effectivement, les cartes traditionnelles que nous connaissons mettent toujours l'Europe au centre. För de traditionella kartorna som vi är vana vid, de placerar alltid Europa i centrum. Mais je ne sais pas si vous savez, sur les cartes traditionnelles, l'Europe est agrandie. Och jag vet inte om ni visste det, men på traditionella kartor så har man förstorat Europa. L'Amérique du Nord est agrandie, Man har förstorat Nordamerika. l'Afrique est rétrécie, Man har krympt Afrika. et l'Amérique du Sud aussi est rétrécie. Och man har krympt Sydamerika. Mais est-ce que vous pensez que c'est un hasard? Men tror ni att det är en slump? Parce que c'est comme l'histoire de Christophe Colomb. För det är precis samma sak som med Christopher Columbus. Et donc effectivement,
Je me souviens très bien, la première fois que j'ai montré cette carte à mes fils, Och jag minns första gången jag visade den här kartan för mina söner. ils m'ont dit, mais papa, elle est pas bien ta carte, elle est mauvaise. Och då sa de, men pappa den här kartan det är ju jättedålig. Je lui dis, mais pourquoi? Men jag sa, varför det? Sa Il me jag. dit, mais papa, il n'y a même pas la France. Men så Frankrike är ju inte ens med. Et donc, en fait, il faut questionner nos habitudes. Och man måste alltså ifrågasätta sina vanor. Et je dis aux enfants, est-ce que vous avez déjà vu un ballon de foot? Då sa jag till mina barn, har ni sett en fotboll? Ils me disent oui. Ja. Je leur dis, mais est-ce qu'on peut dire qu'un ballon de foot est à l'envers? Kan man säga att en fotboll är upp och ner? Là, ça arrive, là, il commence à réfléchir. Ja, là. nu börjar han fundera. Je vois qu'il där. fait... Nu ser jag liksom att... Et mais la Terre, elle est ronde, pareil. Men jorden är ju också rund. Donc, on peut la regarder dans n'importe quelle direction. Så man kan ju se den från vilket håll som helst. Et c'est ça la réalité, c'est-à-dire que chacun de nous, nous sommes éduqués dans un sens et parfois nous ne le savons pas. Och det är det som är grejen, att vi alla fått en viss utbildning att se på saker på ett visst sätt och vi ofta vet vi inte ens om det, vi är inte medvetna om det. Et donc, pour moi, éduquer, c'est se poser la question pourquoi. Och för mig är att utbilda det att ställa sig frågan varför? Pourquoi les choses sont comme elles sont? Varför är sakerna som de är? Pourquoi on raconte certains discours? Varför berättar man vissa saker? Et qui raconte Och vem är ces det som discours? berättar? Et pourquoi on raconte ces Och discours? varför? Qu'est-ce qu'on veut légitimer? Vad är det man vill legitimera? Et comme je suis antillais Och eftersom jag är västindier et que j'ai dit me questionner sur la société antillaise så har jag ju blivit tvungen att ifrågasätta det västindiska samhället. par rapport à ce qui m'est arrivé à 9 ans, Alltså i förhållande till det som hände mig när jag var 9 år. par rapport aussi à un autre élément que je vais vous expliquer. Men också i förhållande till en annan sak som jag ska förklara. Je suis d'une famille qui peut vous paraître très particulière. Jag kommer från en familj som kanske för er kan förefalla ganska märklig. J'ai grandi avec ma maman, Jag växte upp med min mamma, sans papa. utan pappa. Jusqu'à là, ça peut aller. Och det har funkat ganska bra hittills. Mais nous sommes 5 enfants de 5 papas différents. Men vi är 5 barn och vi har 5 olika pappor. Là, je vois que ça crée déjà des, Ja, nu ser des jag tensions. orden. Là. Nu börjar folk Mais fundera. en fait, c'est des choses qui se produisaient à l'époque aux Antilles. Men så var det i Västindien på den tiden. Et donc, je me suis dit, mais pourquoi c'est pas comme ça à Paris, par exemple? Och då tänkte jag så här, men varför är det inte så här i Paris? Et donc, je me suis attardé à réfléchir à la période de l'esclavage aux Antilles. Och då kom jag att börja fundera på när det var slaveri. Et je pense que c'est très intéressant de s'attarder sur la période de la traite négrière, Och det är väldigt intressant att fundera kring svarta slavhandeln. parce que ça raconte beaucoup de choses de la société dans laquelle on vit aujourd'hui. För den förklarar mycket av det som vi lever i våra samhällen idag. Donc j'ai compris qu'effectivement, pendant l'esclavage, les hommes étaient considérés comme des géniteurs. Och när man under slaveriet så betraktar man mer männen som någon som avlade. Donc ils étaient là pour faire des enfants pour que les maîtres aient des esclaves. De var helt enkelt där för att tillverka barn, eller avla barn så att deras ägare fick fler slavar. J'ai compris que le rôle de la mère était déterminante. Och jag förstod också att mammans roll i det hela var avgörande. Parce qu'effectivement, les enfants appartenaient toujours au maître de la mère. För barnen tillhörde alltid mammans ägare. Et en comprenant cela, je me suis attardé à savoir qu'est-ce que c'était vraiment l'esclavage. Och då började jag fundera, vad var egentligen slaveriet? Mais l'esclavage, avant tout, ce n'est pas une confrontation entre personnes de couleurs différentes. Och slaveriet är inte i första hand en konfrontation mellan människor av olika hudfärg. Parce qu'encore aujourd'hui, beaucoup de personnes ont du mal à aborder cette période historique. För än idag så är det många som har väldigt svårt att prata om den här perioden. Et moi, je pense qu'elle est fondamentale à comprendre. Och jag tror att det är jätteviktigt att man förstår den. Par exemple, comment on a cassé les solidarités entre les gens. Hur man lyckades söndra solidariteten mellan människor. Parce que les premières personnes, après avoir massacré les Amérindiens qui sont arrivés dans les Antilles, För det första som kom till Västindien efter att man då hade massakrerat ursprungsbefolkningen. ce sont des personnes qu'on appelait des engagés. Det var helt enkelt man kan säga, en sorts anställda. Européens, personnes blanches. Vita personer från Europa. Après, il y a eu des personnes noires qui sont venues travailler aussi. Sen kom det svarta som också började jobba. Et à la même époque, ils étaient sur le même plan d'égalité. Och på den tiden så var de jämlika.
Petit à petit, on a mis en place des lois pour casser les solidarités. Men allt eftersom så upprättade man lagar för att slå sönder den här solidariteten. Et on a mis en place le fait que les personnes noires seraient esclaves à vie. Och då bestämde man sig att de svarta, de skulle bli slavar på livstid. Et je trouve que c'est ça l'essentiel lorsqu'on réfléchit sur l'histoire, c'est comprendre que l'esclavage, par exemple, c'est avant tout un système économique. Och det som är viktigt att komma fram till och förstå, det är att det handlar, alltså, slaveriet är egentligen en ekonomisk konstruktion. Et tout système construit un discours pour légitimer les choses. Och alla system, de skapar en diskurs för att kunna legitimera vissa system. Et à l'époque de l'esclavage, bien évidemment, l'homme comme matériel était très important. Och under slaveriet så var ju människan, som man ser människan som en material, väldigt, väldigt viktig. Et donc, il fallait construire l'infériorité des personnes Och då noires. måste man se till att man framställde de svarta som underlägsna. Et vous pouvez répéter une bêtise pendant 100 fois. Och om man säger en dum sak 100 gånger, Peut-être que certains vont douter, då kanske en del börjar tveka. mais si vous le répétez 1000 fois, ça devient une vérité. Men om man säger det 1000 gånger, då blir det en sanning. Et donc voilà pourquoi, effectivement, encore une fois, beaucoup de personnes en Europe pensent que l'histoire, par exemple, des populations noires commence avec Och l'esclavage. det är därför det är så många, inte minst i Europa, som tror att de svartas historia började med slaveriet. Et c'est pour cela que je dis qu'il est important de comprendre le pourquoi des choses. Och det är därför det är så viktigt återigen att förstå bakgrunden till saker, varför man tror Et vissa åsikter. cette idée d'infériorité et de supériorité des uns, Och den här tanken på att en del skulle vara underlägsna och andra överlägsna, a continué jusque dans les années 60, quand il y avait la décolonisation. och fortsatte ända fram till 60-talet då man började avkolonialisera. C'est-à-dire cette légitimation par les lois qu'il y avait une infériorité et une supériorité. Man hade lagstiftat om att det faktiskt fanns de som var överlägsna och underlägsna. Et le fait que certains se sont partagés le monde, Och eftersom vissa då delar upp världen mellan sig, il faut voir ça aussi par le biais de l'économie. så får man också se att det fanns en ekonomisk aspekt på det hela. Et très souvent, les gens ne réfléchissent pas en tant qu'être humain à ces histoires, Och ofta så tänker man inte på de här sakerna. mais réfléchissent à travers leur couleur de peau. Utan man tänker mer genom hudfärg. Et si vous réfléchissez à l'esclavage à travers votre couleur de peau, vous ne pouvez pas voir l'essentiel des choses. Om man bara ser slaveriet som något som har med hudfärg att göra, då förstår man inte det fundamentala. Et encore une fois, je pense que le racisme sert une volonté politique Och jag tror att rasism, det fyller en politisk funktion. pour casser les solidarités. För att söndra och slå sönder solidaritet mellan människor. Pour faire croire que c'est tout à fait légitime qu'il y ait des dominations entre les gens. För att man ska få folk att tro att det är helt okej att man har vissa grupper som dominerar över andra. Et très souvent, cette domination, encore une fois, est militaire et économique. Och återigen, den här typen av domination, det är militär och ekonomisk dominans. Mais je pense qu'on oublie très souvent que cette domination, tout individu a à perdre quelque chose. Men jag tror att man måste tänka på att alla förlorar på det här. Et je pense que si vous êtes professeur et vous abordez les sujets, par exemple comme l'esclavage, Och om jag tänker att ni som lärare tar upp frågor till exempel som slaveriet. il faut expliquer que à la même période, il y avait en Europe le servage. Måste man också ta upp att i Europa under samma period så hade man träldom. Parce qu'encore une fois, la domination est acceptée parce qu'il y a un discours qui nous emmène à l'accepter. För man kan acceptera dominans grupper emellan därför att man har skapat en föreställning om att det är legitimt att göra så. Et si on n'est pas éduqué à regarder l'histoire en tant qu'être humain, on ne perçoit pas ces dominations. Och om man inte har lärt sig att titta på historier ur ett individuellt perspektiv så förstår man inte det här. Alors, je pose une question. Nu ska jag ställa en fråga. Qui est blanc ici? Vem är vit här? Vilka är vita?
Ah, vous êtes beaucoup de blancs. Ja, ni är många vita här. Ok. Généralement, c'est des jeux que je fais avec les enfants. Ja, jag brukar göra det här med barnen som jag träffar. Donc peut-être que vous pourrez refaire ça dans les Ni classes. kanske ska göra det i era klasser så småningom. Alors, qui est blanc? Levez la main. Vilka var det som var vita nu igen? N'ayez pas peur, on a le droit d'être blanc. Man har rätt att vara vit, ni behöver inte vara rädda. Det är helt okej att vara vit. Ah, monsieur l'ambassadeur, vous êtes blanc. Ah, bravo. Ja, och bravo, herr ambassadör är också vit. Alors, j'ai appris quelque chose avec un de mes fils. Jag lärde mig en sak med en av mina söner. Il avait 4-5 ans à l'époque, Han var så här 4-5 år. Kefren. Kefren heter han. Et donc je lui dis, mon chéri, dis-moi, tu es le seul petit garçon noir de ta classe? Så sa jag så här, gubben, är du den enda svarta pojken i din klass? Et lui me dit, mais papa, je suis pas noir. Då sa han, men pappa jag är inte svart. Et moi je me dis, ah, il assume pas sa couleur, il a un Oj, problème. oj, oj, han kan inte acceptera sin färg, han har ett stort problem. Il me dit, mais papa, je suis marron. Han sa, pappa jag är brun. Je lui ai dit, ok. Je lui dis, mais mon chéri, les autres de ta classe, ils sont de quelle couleur? Då sa jag, jaha okej du är brun, men vilken färg har du dina klasskamrater? Il me dit, bah, ils sont roses. Ja, de är rosa. Ok, on rigole, mais ça m'a fait réfléchir. Ja, vi kan skratta, men jag bara tänker på det här. Et je me dis, mais en fait, je suis en train d'éduquer mon fils à se voir noir. Här håller jag på att lära min son att han är svart. Mais en fait, il a raison, il est marron le mec. Là. Men han har ju rätt. Han är ju brun killen. Et donc, je demande aux enfants quand je suis dans la classe, est-ce qu'ils connaissent bien les couleurs? Och då brukar jag fråga barnen i klassen, kan ni färgerna? Vous êtes des professeurs, Och ni är ju lärare. vous connaissez les couleurs. Ni kan färger. D'accord, on fait un petit jeu. Okej, då gör vi en liten lek. C'est de quelle couleur Vad ça? är det här för färg? Vous êtes sûr? Är ni säkra? Det är vitt alltså. Non, non, qui a un doute que ce soit blanc? Är det någon som tvekar på att det här pappret är vitt? Ah, vous avez un doute que ce soit blanc? Ja, du tvekar på det. Ah, c'est tout le couleur ici? Ja, alla färger finns. D'accord, là, attention. Là. Et donc, je prends cette feuille et je mets sur la peau des enfants. Och så sätter jag det här mot barnens hudfärg. Et je lui dis, mais pourquoi vous dites que vous êtes blanc? Men varför säger ni att ni är vita? Et là, ils sont en panique. Och då grips de av panik nästan. Il me dit, on est beige. Ja, vi är beige, säger de då. Et je leur dis, mais pourquoi vous dites que vous êtes blanc? Men varför säger ni att ni är vita då? Pourquoi vous dites que vous êtes blanc? Varför säger ni att ni är vita? Vous connaissez les couleurs. Ni kan ju Vous êtes färgerna. adulte. Ni är ju vuxna. Mademoiselle, pourquoi vous dites que vous êtes blanche? Varför säger du att... Därför att samhället har sagt att vi är vita. Exactement. Precis. C'est ça le problème. C'est-à-dire qu'on reproduit des schémas sans y réfléchir parce qu'on nous a dit des choses et c'est comme ça. Och det är det som är så intressant, för vi för tankemönster vidare utan att ens tänka på varför. Et en fait, c'est ça qu'on doit discuter avec les enfants. Och det är sånt man måste prata med barnen om. Et leur montrer qu'effectivement, on reproduit des schémas, mais en reproduisant ces schémas, il y a des hiérarchies derrière. Och att man måste vara medveten om att man reproducerar tankemönster, men att det då finns tankar bakom detta. Et très souvent, nous sommes enfermés dans nos couleurs de peau Och ofta så stänger vi in oss i vår hudfärg. et on enferme les autres dans leur couleur de Och vi peau. stänger in de andra i On deras- enferme les autres dans leur religion, Eller man stänger in andra i deras dans leur religion, sexualité, i deras sexualitet. parce que c'est pas anodin För att det är ingen de se slump. dire blanc Det är ingen slump att man ou säger de att se man är vit. dire noir. Ça raconte une histoire. För det berättar en historia. Et ce qui est très marrant, c'est que moi, j'ai découvert que j'étais noir à l'âge de 9 ans. Och det som är roligt är just att jag upptäckte att jag var svart när jag var 9 år. Donc, qu'est-ce que c'est être noir? Så vad innebär det att vara svart? On me dit c'est quoi être noir? On me dit qu'il y a la musique Då noire. säger man, jaha, vad innebär att vara svart? Det finns svart Il musik. y a une façon de bouger noir. Ja, det finns ett svart rörelsemönster. Il y a une façon de danser Ett noir. svart sätt att dansa på. Il y a les noirs, ils sont forts Och physiquement. de svarta är jättestarka. En réfléchissant un soir, je me dis tiens, je vais appeler mon meilleur ami d'enfance. Så en kväll tänkte jag så här, jag ska ringa till min bästa barndomsvän. Je dis Franck, dis-moi, est-ce que tu as le sentiment d'être blanc? Så jag ringde till min kompis Frank och så sa jag, har du liksom en känsla av att du är svart? Är vit, förlåt mig. Att du är vit. Il me dit quoi? Va? Sa han. Je dis, bah Franck, je suis noir. Jag sa, Frank, jag är ju svart. Il me dit, bah ouais. Ja, visst, sa han. Je dis, mais si je suis noir, Men om jag är svart,
Toi, t'es quoi? Vad är du då? Ben, elle me dit, ben, je suis normal. Nej, jag är normal, svarar han. Et en fait, souvent, c'est ça, en fait. On ne sait pas d'où on parle. Och det är det som är så intressant. Man vet inte riktigt vad man pratar om och var det kommer ifrån. Et c'est ce qui est très intéressant. Si je suis un homme, je dois savoir que j'ai été éduqué en tant qu'homme. Och det är också intressant, för att om jag nu är en man, då måste jag ju veta att jag blev uppfostrad till att vara man. Si je suis une personne blanche, je dois savoir que j'ai été éduqué comme personne blanche. Och om jag är vit, då måste jag ju bli uppfostrad ändå till att vara vit. Si vous êtes une personne noire, il faut faire très attention aux discours dominants. Och om man är svart, då måste man vara väldigt uppmärksam på det här när man framställs negativt. Parce que le discours dominant vous emmène à recevoir une image négative de För vous-même. att om man tar till sig det här synsättet på svarta, då är risken att man uppfattar sig själv också som någonting negativt. Est-ce que vous êtes conscient de cela ou pas? Är ni medvetna om det? Vous êtes conscient de cela ou pas? Är ni medvetna eller inte om detta? Ok. Je prends cette jeune fille qui est juste là. Jag tar exempel på den här tjejen som sitter här. Comment vous vous appelez? Vad heter du? Comment? Linnea. Linnea. Par exemple, Linnea, la coupe de cheveux qu'elle a. Din frisyr, Linnea. Linnea, levez-vous, s'il vous plaît. Vill du ställa dig upp? Est-ce que vous avez vu la superbe coupe de cheveux Har qu'elle du a? sett vilken otroligt snygg frisyr hon har? Non, mais restez debout. Calmez-vous. Restez debout. Calmez-vous. Restez debout. Ta lite lugnt. Stå gärna upp fortfarande. Voilà. Vous savez que ça demande une réflexion pour accepter cette coupe de cheveux. Vet att man måste reflektera en del för att acceptera den frisyren. Parce que historiquement, on dit aux personnes noires que les cheveux crépus ne sont pas jolis. För att man säger, historiskt sett har man sagt till de svarta att krulligt hår, det är inte snyggt. Très souvent, la beauté des femmes ne représente pas la femme noire. Och ofta är det så att skönhetsidealet för kvinnor, det har inget att göra med svarta kvinnors utseende. Et donc, effectivement, on ne se rend pas compte, mais si vous prenez, par exemple, dans vos écoles, vous faites un jeu de psychologie sociale. Men om ni leker ett psykologisk spellek i era klassrum, Et ça, vous pouvez aller sur Internet parce qu'il y a des jeux déjà qui ont été faits. och det kan man kolla på nätet, det finns massor med sådana. Vous prenez une poupée noire ou une poupée blanche Så tar ni en svart docka och en vit docka et vous demandez aux enfants de dire ce qui est positif ou négatif. En fait, vous dites la plus jolie, la plus méchante. ber dem att beskriva de här dockorna och säger liksom vad som är sämst och bäst, vilken är fulast, vilken är sötast. Vous allez voir que très souvent, les enfants mettent tout ce qui est négatif sur les poupées noires. Då kommer ni märka att barnen ofta tillför den svarta dockan alla negativa egenskaper. Et tout ce qui est positif sur la poupée blanche. Och allt som är positivt, det ger man till den vita dockan. Donc ça veut dire que très tôt, ils intègrent dans l'espace public que les choses négatives sont sur les personnes noires. Så att redan väldigt unga har de tagit till sig att det negativa, det förknippar man med de svarta. Voilà pourquoi très tôt, il faut éduquer les enfants à changer leur façon de penser. Och det är därför man mycket tidigt måste lära sig tankesätt. Donc voilà pourquoi je dis que il faut essayer de s'éduquer sur la problématique du racisme. Och det är därför som jag tycker att det är viktigt att ta reda på problematiken bakom rasism. Et bien évidemment, ces hiérarchies se retrouvent pas seulement au sein des couleurs de peau. Och den här hierarkierna, de har inte bara med hudfärg att göra. Cette légitimité peut se trouver dans le fait de dire « moi je suis suédois, suédoise, toi pas tout à fait parce que tu as des origines différentes ». Och den här legitimiteten, det kan vara så att man kan säga så här, jag är svensk, men du är inte riktigt svensk för du har annat ursprung. Et pour dire à quelqu'un « tu n'es pas vraiment suédoise Och om man ska säga till någon att du är inte riktigt svensk eller svenska. », il ne faut pas voter extrême droite. Hein. Det är inte nödvändigtvis så ändå att man röstar på extremhögern. Parce qu'en fait le racisme, chacun de nous sommes porteurs de ce discours-là. För vi bär alla lite grann med oss den här typen av föreställningar. Et chacun de nous, parfois, nous délégitimons certains. Och vi alla kan göra så att vi helt enkelt avlegitimerar eller tycker att vissa inte är lika legitima. Et parfois, nous-mêmes, on se délégitime soi-même. Och vi gör det till och med mot oss själva. Parce qu'on est enfermé dans des origines. För att vi är instängda kanske i vårt ursprung.
et dans des critères qui oublient que l'identité peut être multiple et complexe. Och vi har tagit till kriterier där man glömmer att man faktiskt kan ha många identiteter. Il est quelle heure? Parce que je pourrais parler 2 Oj, heures là. klockan, jag kan prata. Lilian, si je peux Oui. enchaîner là, j'ai promis à Lilian de vous interrompre Oui, voilà. avec Parce que des sinon on est. questions, mais Oui. ça a été un début super. Mais om jag kan bara knyta an där. Jag har lovat Lilian att avbryta ibland med frågor. J'ai promis à Lilian de t'interrompre avec des questions. Ouais. Den här diskursen som vi pratar om, den diskurs som dominerar, då blir ju frågan vilken La roll question har est quel rôle blivande lärare och ont lärare i allt det les här? enseignants, les futurs enseignants? Vad kan man göra Qu'est-ce qu'on peut i faire sitt klassrum? dans sa classe? Gäller det även Est-ce que en il lärare s'agit i aussi franska eller un prof en matte français, un prof eller de i maths, un idrott? prof de sport? Att ta upp svåra Est-ce ämnen qu'il i s'agit klassrummet? d'aborder Att des sujets diskutera med difficiles sina dans elever dans la salle de classe, en discuter svåra avec frågor ses som élèves? Des discussions, rasism, des problèmes intolérance. difficiles comme le racisme et l'intolérance. Vad får lärare idag för roll Et när quel est den le här rôle diskursen, de l'enseignant om vi aujourd'hui pratar om quand ce en discours, rasismens dont on diskurs, parle du när vi har discours raciste, ledare idag quand on a i des dirigeants, stora länder i världen, des dirigeants politiques dans des grandes USA till puissances exempel, comme les Ryssland är ett États-Unis, annat exempel. la Vi Russie, kan fortsätta den on listan. peut continuer Där la vi liste. har ledare Quand on a des dirigeants som har qui en ont rasismens diskurs. Hur ska ce då discours unga, hur ska då raciste, barn comment est-ce que kunna ces bryta sig enfants loss från den peuvent se diskursen? libérer de Och ce vad discours? vilar det för ansvar på en lärare Et som quelle est la är en så responsabilité otroligt d'un prof? viktig förebild? Et en effet, le prof est Jag un tänker på min exemple. egen farmor som Je var pense à ma lärare. grand-mère qui était Som brukade prof, säga, qui disait Det spelar inte ça så fait stor rien, roll vad ça jag fait rien undervisar. ce que j'enseigne. Det är hur jag behandlar mina C'est comme elever je som considère verkligen mes élèves räknas qui och som gör comptent. skillnad. C'est mon approche vers les élèves qui fait la différence. Vad har ni för tankar om just Quelles sont tes lärarens roll pensées och sur le rôle de de frågor som l'éducateur man kan quand il eller s'agit inte des kan ta upp i questions klassrummet? qui peuvent När être det finns abordées ou ne pas être abordées en dans, svår diskurs som faktiskt dans la salle de classe, quand il y a ce discours place tellement i världen, difficile et ce discours violent qui s'établit dans le monde. Alors, tout d'abord, en fait, je pense que discuter du racisme, c'est avant tout discuter de l'égalité. Jag tror att det är viktigt att prata om rasism och inte minst jämställdhet. Mais ce n'est pas compliqué, en fait. Och det är inte så svårt faktiskt. Parce qu'effectivement, si on pense que c'est compliqué, on va peut-être pas aborder le sujet. För om man tycker att det är svårt, då kanske man helt enkelt låter bli att ta upp det. Parler d'égalité, à mon avis, c'est pas compliqué. Tala om jämställdhet, enligt mig, det är inte så. C'est même essentiel. Det är faktiskt... Mais je pense que, évidemment, selon l'âge des enfants, très tôt déjà, on peut dire aux enfants, faites bien attention. Och barnen är redan till väldigt små barn, kan man Si un säga. d'entre vous ici, vous subissez le racisme, Att om en av er här, ni utsätts för rasism, sachez que c'est pas vous le problème, då måste ni veta en sak. Det är inte ni som har problem. c'est l'autre. Det är den andra. Déjà, ça change tout. Och det ändrar allt för dem. On comprend que c'est pas vous le problème, c'est l'autre. Man förstår att det inte är jag som är problemet, det är den andra. Après, peut-être qu'il faut très tôt, tout simplement, légitimer les enfants. Sen måste man legitimera barnen. Parce que je crois que chacun de nous, nous avons besoin de quelque chose, d'être reconnu, För jag tror att vi alla har behov av att känna oss sedda och erkända. d'être légitime où nous sommes. Att ha rätt till den vi är, där vi är. Et donc, comme on est en Suède, je pense que c'est très rapidement, il faut dire aux enfants que être suédois, eh ben, on peut être suédois, suédoise, peu importe ses origines, peu importe sa religion ou sa couleur de peau. Och jag tror att det är viktigt att få barnen att förstå att vara svensk. Man kan vara svensk på många sätt. Det spelar ingen roll vad man har för religion eller ursprung eller hudfärg. Parce que parfois, ces enfants n'entendent jamais ce discours. För ofta, det är faktiskt att en del barn aldrig får höra det här. Ou les pays d'Europe, Och idag så är vissa länder fortfarande som dominerar. Till exempel i USA eller vissa länder i Europa. sur d'autres continents. Och de dominerar över andra kontinenter. Parce que parfois, nous sommes dans une certaine naïveté. Ibland är vi lite naiva.
Je ne sais même pas si c'est de la naïveté d'ailleurs, parce que je pense que chacun de nous, nous savons exactement ce qui se passe. Jag tror egentligen att vi innerst inne mycket väl vet vad det handlar om. Que ce soit dans notre pays, par exemple, les personnes qui sont les moins bien traitées ici, c'est qui? Vilka är det till exempel här i Sverige som är sämst Dis-moi. behandlade? Les Samis? Les Samis, tu dis les Samis? Ok. Les réfugiés. Ok, Flyktingar. les Samis et les réfugiés. Samer och flyktingar. Je pense que chacun de nous, si on nous demande à savoir si nous aimerions être traités comme on traite les Samis et les réfugiés, Och då tänker jag så att alla vi, om vi skulle fråga, skulle vi ha lust att bli behandlade som man behandlar samer och flyktingar? on n'est pas d'accord. Då skulle ju inte vi vilja det. Mais qu'est-ce qu'on fait pour que les choses changent? Men vad gör vi för att förändra det? Parce que c'est ça le vrai problème. För det är ju det som är problemet. Je pense que la plupart des gens savent très bien que c'est injuste comment on traite certaines personnes. Jag är övertygad om att alla flesta vet att det är orättvist att behandla vissa personer. Et très souvent, on ne fait rien. Men ofta så gör vi ingenting åt det. Ok. Donc on a réfléchi sur notre propre pays. Så vi har tänkt lite grann på våra egna länder. Je pense que la majorité des personnes en Europe savent comment on construit les téléphones. Jag tror att majoriteten i Europa, de vet hur man gör en telefon. La majorité d'entre nous, nous savons très bien qu'il y a des minerais rares qui sont pris dans des zones de guerre. Och vi vet mycket väl att för att konstruera telefoner så behöver man använda mineraler i krigsområden. C'est ça la réalité. Je pense que chacun nous savons les relations de domination qu'il peut avoir entre l'Europe et d'autres. Jag tror att vi är Avec mycket väl les États-Unis et d'autres. medvetna om den dominans som finns då, där vissa länder dominerar över andra, till exempel Europa. Et très souvent, nous acceptons cela sans rien dire. Ofta så accepterar vi det utan att säga något. Et vous savez, il y a une phrase qui m'accompagne toujours, Och jag har en mening som följer mig. d'un célèbre joueur de foot allemand. Och det är en känd tysk fotbollsspelare som har sagt den. Einstein. Einstein. Oui, c'est un joueur de foot très Han är important. en viktig fotbollsspelare. Et donc lui dit que le monde va mal, pas à cause de ceux qui font le mal. Och han säger så här att det går dåligt för världen, inte på grund av de som gör dumma saker, dåliga saker. Mais à cause de ceux qui regardent et laissent faire. Utan på grund av de som ser på och inte gör någonting, inte säger ifrån. Parce que ceux qui laissent faire sont plus nombreux. För att de som inte gör någonting, de är betydligt fler. Mais le problème, c'est que, encore une fois, nous sommes éduqués par un discours qui nous fait accepter l'inacceptable. Men det som är problemet är att vi alla blir uppfostrade att acceptera en diskurs. Att vi ska acceptera det som egentligen inte är acceptabelt. Je pense que nous savons très bien qu'il y a des rapports de force qui fait que certains pays ne peuvent pas se développer. För vi vet mycket väl att det finns styrkeförhållanden som gör att vissa länder kan inte utvecklas. D'ailleurs, ce serait intéressant de dire aux enfants quelque chose qui me paraît essentiel. En sak som kan vara intressant att säga till barnen, som jag tycker är väldigt viktigt. Moi, je suis français et je dis aux jeunes enfants en France que si toute la population mondiale vivrait comme dans mon pays, il faudrait 3 planètes. Och jag brukar säga så här till mina i Frankrike att om alla i hela världen levde som vi gör i Frankrike, då skulle vi behöva 3 jordklot. 3 planètes. Si tous les habitants du monde vivaient comme en Suède, je ne sais pas combien de planètes il faudrait. Jag vet inte hur många jordklot det skulle behövas om alla levde som i Sverige. Mais une ne suffirait pas. Men det skulle inte räcka med ett i alla fall. C'est ça la réalité. Så ser verkligheten ut. Donc ça veut dire que ceux qui sont dans la surconsommation Det innebär att de som då lever i ett samhälle där man överkonsumerar doivent aussi prendre leur part de responsabilité. måste också ta sitt ansvar. Mais très souvent, on ne se questionne jamais sur soi-même. Men det är allt för sällan som man ifrågasätter sig själv. Et donc vous voyez que la problématique du racisme, c'est très compliqué. Så därför är problematiken bakom rasismen. Et moi, je reste persuadé que c'est un discours, effectivement,
pour casser les solidarités. Och jag är övertygad om att det handlar om en diskurs där man försöker att slå sönder solidariteten mellan människor. Et nous avons tout intérêt à reconstruire cette solidarité Och det ligger i alla vårt intresse att bygga upp den här solidariteten igen. parce que le système économique dans lequel nous sommes est d'une violence totale. Därför att det ekonomiska system där vi lever är väldigt våldsamt. Et pour dire la vérité en réfléchissant comme ça aujourd'hui, peut-être que demain je changerai d'avis, Och som det känns för mig just idag i alla fall, jag kanske tänker något helt annat imorgon, men just nu känns det för mig så här. je pense que ce système est beaucoup plus violent qu'était l'esclavage. Jag tror egentligen att vårt system nu, det är ännu mer våldsamt än vad det var under slaveriet. Parce que ce système met en péril même la survie de l'être humain. För det här systemet, det gör till och med så att man utsätter mänsklighetens överlevnad för fara. Et je pense que nous sommes conscients que le réchauffement climatique, c'est pour tout le monde. Hein. Och jag tror att vi förstår mycket väl att klimatförändringarna, de drabbar alla lika. Et donc les problématiques de déplacement d'êtres humains, c'est pour tout le monde. Och det här med befolkningsströmmar, det är också någonting som berör oss alla. Mais pourtant, nous continuons à vouloir consommer de plus en plus. Men ändå vill vi fortsätta konsumera mer och mer och mer. Bon, on va arrêter sur ce sujet, je ne veux pas plomber l'assistance. Nej, nu slutar vi med det här. Jag vill inte att ni ska bli helt... Il y a des jeunes là qui... Jag ser några unga här som Voilà, börjar skruva på je det. vois qui me regardent bizarrement là. Titta på mig lite. Avec beaucoup d'agressivité. Ser lite aggressiva ut. Innan Oh mon Dieu. Nos parents jouent un rôle très important dans la façon dont on perçoit le monde, la construction sociale. Comment on peut faire pour... Ben écoute, on peut éliminer déjà les parents. Alors comment est-ce qu'on va faire avec les parents? mycket föredömligt. En fråga på franska och svenska. Qui tu vas traduire? Non, parce qu'elle a traduit lui-même. Il a traduit déjà. Ben en fait, effectivement, tu as raison. C'est-à-dire que très souvent, ceux qui n'éduquent pas les enfants à une certaine liberté, ce sont les parents. Ja, du har helt rätt, för faktum är att de som faktiskt inte lär barnen att tänka fritt, det är ofta föräldrarna. Je pense que c'est très compliqué de changer les mentalités des parents. Jag tror att det är jättesvårt att ändra på föräldrarnas mentalitet. Parce que vous ne les avez pas en classe. För ni har inte med dem i skolan. Par contre, il faut essayer de montrer aux enfants qui reçoivent des conditionnements de leurs propres parents. Men jag tror att det är viktigt att få barnen att förstå att de ändå påverkas av sina föräldrar och föräldrarnas åsikter. Et je fais un jeu aussi avec les enfants Jag brukar också ha en annan grej, jag brukar leka med barnen. en leur disant, voilà, chacun de nous, nous recevons des conditionnements puissants. Och då brukar jag tala om för dem att alla vi blir föremål för väldigt kraftig påverkan. Donc parfois, ils ne comprennent pas le mot conditionnement. Ibland förstår man inte vad jag menar med påverkan. Et je leur dis, voilà, dites-moi ici, dans la classe, qui a la même religion que ses parents. Då brukar jag säga så här, okej, vilka här i klassen har samma religion som sina föräldrar? Et donc en règle générale, les enfants lèvent la main. Och ofta så räcker ju barnen upp handen då. Et il y a une grande majorité d'enfants qui, effectivement, sont dans la même religion. Och majoriteten av ungarna har ju då samma religion som sina föräldrar. Et je leur dis, voilà, la religion va vous donner une façon de penser le monde. Och då brukar jag säga till dem att er religion kommer att ge er ett sätt att, ni kommer få ett särskilt synsätt på världen på grund av er religion. Peut-être que la religion va même vous indiquer votre futur époux et épouse. Kanske kommer till och med er religion att avgöra vem ni ska gifta er med. Eux, ils me disent, ah bon? Je dis, bah oui. Och så säger de, jaha, är det så? Säger de, ja. Vous n'avez pas pensé à ça, que Har ni aldrig tänkt på det? très souvent, selon votre religion, vous allez vous marier avec quelqu'un qui a la même religion. För ofta så kanske man gifter sig med någon som har samma religion. Donc on les fait réfléchir à ce conditionnement. Och så brukar jag försöka få dem att fundera lite grann på att... Et après, je leur dis, les enfants, vous savez ce qu'on va faire? On va faire un jeu. Så brukar jag säga så här, okej, nu gör vi en liten lek här. Ce soir, vous allez rentrer chez vous. Ikväll ska ni gå hem till era föräldrar. Et quand vous êtes à table, Sen när ni sitter vid middagsbordet en train de manger, och äter, vous dites à vos parents då säger ni så här till era föräldrar. que vous voulez changer de religion. Att ni vill byta religion. Et les enfants, ils font. Och så gör barnen. Det här är deras reaktion. Et je leur dis, voilà,
C'est ça qui est intéressant. Och det är- C'est-à-dire det här que är la intressant. religion, vous n'avez pas reçue, mais si jamais vous voulez en changer, c'est très compliqué. Och den här religionen som ni då har fått, om ni skulle vilja byta den så är det jättesvårt. Et en fait, c'est montrer ces conditionnements aux enfants. Och det visar hur de ändå har blivit formade. Et leur dire qu'en fait, ce qui est très compliqué, c'est être libre. Och det som är svårast av allt är att vara fri. Libre soi-même, Fri i sig själv. et que les autres vous laissent libre. Och att de andra låter er vara fria. Parce qu'en fait, c'est très compliqué de se libérer, För det är svårt att frigöra sig. parce qu'il y a un conflit de loyauté. För att det kanske blir en lojalitetskonflikt som uppstår. Chacun de nous, nous avons des conflits de loyauté. Vi har ju alla lojalitetskonflikter. Mettre fin à des choses qui se font depuis très très longtemps. Om man plötsligt skulle avsluta någonting, någon sed eller tradition som man har pågått i många, många år. Et je pense que c'est intéressant de dire aux enfants que même vous, adultes, professeurs, ça fonctionne comme ça. Jag tror att det är viktigt att se också att även ni vuxna lärare, ni är föremål för samma process. Par exemple, moi, à chaque fois que j'ai eu des enfants, j'ai eu 2 enfants, För mig var det så att varje gång som jag då har fått, jag har 2 barn, så att när mina barn föddes, j'avais décidé de ne pas les baptiser. då hade jag bestämt mig så här, jag tänker inte döpa dem. Pourtant, ils sont baptisés. Men jag döpte dem. Parce que ça a déclenché quelque chose dans ma famille. För att det satte igång saker i min familj. Un peu plus, je crois que même mes ancêtres sont sortis pour me dire, mais Lilian, qu'est-ce que tu fais? Jag tror till och med mina förfäder steg upp i sina gravar och sa, vad håller du på med? Entre la pression de ma maman, de ma belle-mère, de toute la famille, Alltså min mamma, jag fick så otroligt tryck på mig från min mamma, från min svärmor, från hela familjen. et je pense qu'il faut inviter les enfants à développer un esprit libre. Och jag tror att det är viktigt att försöka få barnen att utveckla ett eget fritt tankesätt. Et ce sont les esprits libres qui remettent en question la société. Och det är de som tänker fritt som kan förändra och förbättra samhället. Sachant qu'il faut expliquer aux enfants que, effectivement, lorsqu'on va demander un changement, souvent on va être pas compris. Men man måste också förklara för barnen att om de nu försöker få igenom en förändring så kommer de inte alltid att bli förstådda. Et il faut accepter parfois de ne pas être compris. Och så får man helt enkelt acceptera att man inte alltid blir förstådd. Et je pense qu'en grandissant, ça fera son chemin dans leur tête. Och jag tror att allt eftersom de växer så kanske de börjar ta till sig det här. Voilà. Vi har en fråga här Il y a från encore une Karin. question, Karine, donc elle est responsable des étudiants. Tack så mycket. Merci. Jag blev väldigt inspirerad när du Très berättade inspirée om par hur du kan arbeta med dockorna. Ce que tu as dit avec le travail avec les Visa poupées, barnen hur man kan arbeta med orättvisor. pour montrer aussi le travail avec les injustices. Mais je voudrais que te demander Om grupper som sur les groupes, ofta är då rasistiska, les groupes racistes, sexistiska, sexistes, hur de comment, använder åsiktsfriheten comment les som ett groupes skydd för utilisent att uttrycka la sin liberté rasism och d'expression nazism. pour Och då tänkte jag fråga dig, s'exprimer hur librement. påverkar man en åsikt Comment est-ce qu'on peut, för att kunna förändra? comment est-ce qu'on peut influencer une opinion pour changer? Donc en fait, l'idée, c'est de parler aux groupes racistes Du menar att om man ska tala med grupper med rasister, en grupp rasister, Som använder åsiktsfrihet pour utiliser, les groupes racistes utilisent la liberté d'expression comme protection pour pouvoir dire ce qu'ils ont envie de dire. Alors, comment est-ce qu'on fait? Ouais. Ben, en fait, tout d'abord, je vais commencer par peut-être analyser le groupe. Jag ska börja med att försöka analysera vad en grupp är för någonting. Donc c'est très important de montrer aux enfants que chacun de nous, nous voulons faire partie d'un groupe. Det är viktigt att få barnen att inse att nästan alla vill vi tillhöra en grupp. Et que c'est assez naturel de vouloir faire partie d'un groupe. Och att det är ganska naturligt att man vill ha en grupp. C'est une question de sécurité. För att det känns tryggt. Après, il faut dire aux enfants qu'il faut faire très attention parce que lorsque vous pensez faire partie d'un groupe, vous allez protéger ce groupe. Och det som är viktigt ändå att göra barnen uppmärksamma på det är att om man nu tillhör en grupp, då vill man gärna skydda den gruppen. Par exemple, je pense que vous pouvez faire des jeux de psychologie sociale aussi avec les enfants. Här kan man också göra psykosociala lekar med barnen. Et donc vous pouvez en trouver plein d'exemples. Det finns jättemånga på nätet. Par exemple, on a noté que si on donne des bonbons à des enfants,
Det man har kunnat konstatera är att om man ger karameller, godis till barn, lorsque deux classes est mélangées, och så har man blandat 2 klasser, vous donnez des bonbons à un enfant, vous dites distribue les bonbons. så ger man alla karamellerna till ett barn och säger man skicka vidare. Et très souvent, il va en donner plus à sa propre classe. Och ofta så blir det så att om den här personen, då, barnet, ska dela ut de här godiset, så ger han fler till sina egna klasskamrater än till de som går i den andra klassen. Et il faut montrer aux enfants que quand on fait partie d'un groupe, c'est pas simplement ce groupe qui est fermé. Ça veut dire qu'on peut appartenir à différents Och groupes. det är viktigt för barnen också att veta att även om de ingår i en grupp så hindrar inte det att de kan ingå i andra grupper också. Att man inte stänger in sig i en enda grupp. Parce qu'en fait, le danger, c'est penser qu'on n'appartient qu'à un groupe. För det farliga är om man tror att man bara tillhör en enda grupp. Ça veut dire, moi, je suis de cette religion, donc c'est mon groupe. Man tänker så här, okej, jag har den här religionen, det är min grupp. Oublier que peut-être qu'en fait, je peux faire partie du groupe des parents. Och man kanske glömmer att man kan tillhöra gruppen föräldrar också. Dans ce cas-là, quelqu'un qui est d'une autre religion, mais en même temps, on est parents tous les deux, donc on fait partie aussi de ce groupe-là. Även om man kan ingå i en föräldragrupp, även om det finns personer där som inte har samma religion. Et je pense que c'est une façon de combattre les groupes de racistes. Och därför tror jag att det är ett sätt att bekämpa rasistiska grupper. Parce que les groupes racistes, donc les groupes violents, För rasistiska grupper, alltså våldsamma grupper, se basent sur une seule identité. de baserar sig bara på en enda identitet. Par exemple, que ce soit en France ou en Suède, les groupes racistes, très souvent, se perçoivent comme français avant tout et blancs. Ja, för att till exempel i Frankrike och även i Sverige tror jag att rasistiska grupper, de ser på sig själva först och främst som franska, eller då svenska, och vita. Mais ils n'ont pas cette ouverture d'esprit pour se percevoir faisant partie d'autres groupes. Men de kan inte se faktiskt att de skulle kunna tillhöra andra grupper. Et après, je pense qu'il faut effectivement discuter avec les enfants sur qu'est-ce que ça veut dire la liberté d'expression. Och jag tror att det här med just åsiktsfrihet är jätteviktigt att prata med barnen om vad det innebär. Moi, je pense sincèrement qu'il n'y a pas de liberté d'expression. Jag tycker egentligen inte att det finns åsiktsfrihet. Et je pense qu'on se ment en utilisant ce terme. Och jag tror att man ljuger lite grann för sig själv om man använder det begreppet. Certains ont le droit de s'exprimer. Det är sant att vissa har tillåtelse och möjlighet att uttrycka sig. Et certains ont le droit de mépriser certaines personnes. Och vissa har till och med rätt att förakta andra personer. Comme c'est le groupe dominant, Om det då är den dominerande gruppen, donc on croit qu'il y a une liberté. och då tror man att det handlar om en frihet. Mais je connais pas très bien la Suède. Hein. Jag känner inte till Sverige så bra. Je reste persuadé que ceux qui sont dominés dans la société suédoise ne pourraient pas aller à la télévision et venir mépriser la majorité des Suédois. Jag tror ändå att de inte skulle kunna, om någon som tillhör en grupp skulle inte kunna gå ut på svensk tv och uttrycka sitt förakt över en majoritet svenskar. On leur empêcherait de parler. Man skulle förbjuda dem att prata. On leur interdirait les médias. Man skulle inte låta dem ha tillgång till media. Et c'est le cas en France, par exemple. Så är det i Frankrike. En France, il y a des gens qui vont à la télévision, qui peuvent mépriser les personnes noires. I Frankrike kan man på tv uttrycka föraktfulla åsikter om svarta. Mépriser les homosexuels. Och man kan få förakta Les musulmans. muslimer, homosexuella. D'ailleurs, en ce moment, mépriser les musulmans, on a le droit. Och man har verkligen rätt att förakta muslimer. C'est porte ouverte. Det är öppna dörrar. Ok. Mais je ne suis pas sûr que quelqu'un de religion musulmane pourrait venir et insulter les Français. Men jag tror inte att det skulle vara möjligt för en muslim att få komma på bästa sändningstid och förolämpa de icke-muslimerna. Donc voilà pourquoi je dis qu'il faut qu'on puisse discuter sur qu'est-ce que c'est la liberté d'expression. Därför måste man fundera en gång till på vad det verkligen innebär med åsiktsfrihet. Il y a certains qui sont libres effectivement de Det s'exprimer finns absolut vissa som har helt fritt kan uttrycka sig, sina et åsikter, d'autres non. och andra som inte kan göra det. D'ailleurs, je ne sais pas si vous avez remarqué, vous êtes une femme. Du är ju kvinna, jag vet inte om du har lagt märke till Vous l'avez remarqué. men det har du lagt märke till. Ja, det har du. En France,
Il y a eu, comme partout dans le monde, MeToo, où on dénonce, I Frankrike har vi ju också haft metoo-rörelsen on dénonce les abus que les femmes subissent. och där man har lyft fram då övergrepp mot kvinnor. Et en France, petit à petit, on a commencé à avoir un pare-feu. Men i Frankrike blev det så småningom lite moteld. Parfois porté par le discours des femmes, Och ofta så var det då kvinnors diskurs som bar fram den här et qui vous disent que on a le droit aussi d'être importuné. Importuné, oui. Importuné, ouais. Man har också rätt att få vara den som blir trakasserad. Et donc c'est ça qui est très intéressant. C'est-à-dire qu'effectivement, on ne peut pas laisser libre cours à la dénonciation des hommes, För man kan inte bara släppa helt fritt att man ska gå och anklaga alla män hur som helst. parce que de l'autre côté, il faut dire oui, non, mais les hommes, ce sont des victimes. För att annars kan man säga att men männen är ju offer. Donc c'est pour ça que je dis que certains ont le droit de parler. Därför menar jag att vissa har rätt att uttrycka sig. Vous savez, c'est comme les droits de l'homme. Det är som mänskliga rättigheter. Très souvent, on dit oh, c'est fantastique les droits de l'homme en 1948, c'est incroyable. Många säger att det är fantastiskt att vi har de här mänskliga rättigheterna sedan 1948. Mais en 1948, les mêmes pays qui ont signé la Convention des droits de l'homme, Men 1948 så var det samma länder som skrev på deklarationen. c'est les mêmes pays qui ont été d'accord avec l'apartheid en Afrique du Sud. Samma länder stötte apartheid i Sydafrika. Les mêmes pays, dont mon pays, hein, Och samma länder, mitt eget land däribland, ont signé en 1948 la Déclaration des droits de l'homme, ja, de skrev på deklarationen om mänskliga rättigheter. avaient des colonies. Men de hade kolonier. Donc ce qui est très intéressant, c'est que la Déclaration de 1948 des droits de l'homme, en fait, c'est pour les hommes blancs. Och det man kan säga då egentligen är att deklarationen för mänskliga rättigheter, den egentligen sträcker sig för rättigheter för de vita. C'est pour ça que je dis très souvent qu'il faut analyser l'histoire d'une façon critique. Så man måste analysera historien på ett kritiskt sätt. Parce qu'effectivement, pour un jeune entier, quand il tombe sur la Déclaration des droits de l'homme, il se dit, mais il y a un problème quand même. För en västindier som då ska ta till sig deklarationer om mänskliga rättigheter kanske då inte känner sig lika omfattad av den. Donc voilà pourquoi je dis qu'il faut dénoncer l'idée qu'il y a une liberté d'expression. Parce que ce n'est pas vrai, pas pour tout le monde. Jag tror att det är viktigt att peka på att det inte faktiskt är alla som har en åsiktsfrihet och rätt att uttrycka sig fritt. Et moi je pense qu'il faut éduquer les enfants à comprendre qu'il faut avoir des limites dans l'expression. Och jag tror att man faktiskt måste lära barnen att det måste finnas vissa begränsningar i vad man kan uttrycka. Et moi je reste persuadé que s'il n'y a pas de limite, on finit par faire n'importe quoi. För att jag är övertygad om att om det inte finns några begränsningar, då kan man säga precis vad som helst. Et s'il n'y a pas de limite, en règle générale, ce sont les haineux qui gagnent. Och är det så att det inte finns någon begränsning, ja då är det de onda Voilà. som vinner. Ja. Vänta, donne-moi le papier. Non, il n'y a plus de papier, ça n'existe plus. Tes lunettes. Nous sommes Tiens. Donc en fait c'est ça. C'est l'image des femmes noires et des hommes noirs dans la société Det är occidentale. vilken bild man har av den svarta respektive mannen respektive kvinnan i västvärlden. Ja. Alors, tout d'abord, effectivement, il y a une histoire du corps noir. Ja, det finns ju verkligen en historia bakom hur man betraktar den svarta kroppen. Et lorsqu'on parle du corps noir, que ce soit des hommes ou des femmes, Och när man pratar om svarta kroppar, vare sig det handlar om mäns eller kvinnors kroppar, nous parlons de la vision des personnes blanches sur ce corps noir. och då talar man alltid om hur vita människor ser på svarta kroppar. Ce qui est intéressant dans la vision occidentale, blanche des noirs, Och det som är intressant i västerlänningars syner på svarta kroppar, que ce n'est pas avant tout une couleur. och då ser man inte i första hand en färg. Parce que ce serait une couleur, toi et moi, on ne serait pas vus de la même façon. För att om det handlade om bara färgen, då skulle man inte se på dig och mig på samma sätt. Pourtant, nous sommes vus comme noirs, Och ändå så ser man ju oss som svarta. même si vous êtes beaucoup plus ravissante que moi. Även om du är mycket vackrare än jag. Et en fait, donc, c'est très souvent, le noir est vu en comparaison
avec la personne blanche. Och ofta när man tittar på svarta så är det genom att jämföra dem med vita. Mais cette comparaison n'est jamais nommée. Men man namnger aldrig den här. Et c'est pour ça que je dis que dans le racisme, ce qui est aussi intéressant, c'est ce qui n'est pas dit. Och det som är intressant i rasism, det är allt det outtalade. Parce que quand on parle du corps noir, en fait, on parle du corps blanc. För att när man talar om svarta kroppen, då talar man också samtidigt om den vita kroppen. Men finns det en skillnad mellan hur man ser på män och kvinnor? Il y a des préjugés qui vont aller sur les hommes, des préjugés sur les femmes. För det kommer finnas vissa fördomar gentemot männen och vissa fördomar gentemot kvinnorna. Historiquement, les hommes noirs sont enfermés dans leur corps. Historiskt sett så brukar man stänga in de svarta männen i deras kroppar. Dans leur force physique. I deras styrka, fysiska styrka. Un corps noir qui intervient dans l'espace est vu. Och kommer det in en svart kropp, då ser man den. Den märks. En fait, ce qui serait très intéressant avec vos élèves, vous leur posez la question à savoir, ils sont comment les noirs? Det skulle vara intressant om ni ställde frågan till era elever. Hur är de svarta? Hur är svarta? Ah, vous êtes des élèves? Ja, vi är elever. On va vous m'embrouillez, vous parlez français, vous n'êtes pas professeur. Qu'est-ce que c'est que on va parler pour les professeurs et en même temps. Vi talar då och vänder oss till lärarna samtidigt. Et très souvent, malheureusement, les enfants vous répondent. Och tyvärr så kommer ofta barnen att svara på följande sätt. Ils vous disent les noirs sont comme si, par exemple, il est noir, il court vite. Och då säger de så här, ja, de svarta är så här, ja, han är svart, han springer jättesnabbt. Vous savez que les noirs courent très très vite. Ni vet att alla svarta springer jättesnabbt. Est-ce que vous le savez? Visste ni det? Attention à la réponse. Hein. Ja, ska vi se vad de svarar här. Et donc très souvent, il y a cette conception que les noirs sont forts en sport. Och ofta så har man den här uppfattningen att svarta är väldigt bra på idrott. Qui pense ici que les noirs, soyez courageux ou courageuses, qui pense ici que les noirs sont forts en sport? Kan inte vara lite modiga nu? Vem tror att svarta är bra på idrott? D'accord. Jeune homme. Du där. Les noirs sont forts en sport. De svarta är bra på idrott. Ils sont plus forts que qui? Men vilka är de bättre än? Non, ils sont plus forts que qui? Men vilka är de starka? Vilka är de bättre än? Om de nu är bra på. Ok, les noirs sont plus forts que les blancs au basket. Okej, svarta är bättre än vita je sais på pas. basket. Jag vet inte. Parce que c'est très intéressant de dire les noirs sont plus forts en sport. Mais ils sont plus forts que qui? Det är intressant att säga. Ils sont plus forts que les blancs. Är de bättre än de vita? Oui, mais on réfléchit ensemble. Ja, nu funderar vi på det här Les tillsammans. noirs sont plus forts en sport. Svarta är bättre än vita på Ils idrott. sont plus forts que qui? Och vilka är de bättre än? Non, c'est lui qui doit dire. Ok, non mais ça va encore plus loin. Si les noirs sont plus forts en sport que Om les de blancs, svarta är bättre på idrott D'accord. än vita, les blancs ils sont plus forts où? var är det de vita bättre på? Det beror på vilken idrott. Oui, mais en fait, je comprends ce que vous dites. Ja, jag förstår vad du menar. Mais cette invention que le noir est plus fort en sport, Men det här påhittet egentligen att svarta skulle vara bättre än vita i idrott. c'est pas les noirs qui l'ont inventé. Det är faktiskt inte de svarta som har hittat på det. Mais derrière le fait de dire que les noirs sont plus forts en sport, Men bakom det att se man ändå cache säger que det. les blancs sont plus intelligents. C'est ça qui se cache. Det som ligger dolt bakom den här uppfattningen, det är att det skulle då innebära att de vita är ändå smartare än de svarta. Et beaucoup de personnes le pensent encore aujourd'hui. Och det finns många som tror det här än idag. Et donc, la question est une très bonne question. Det är en jättebra Ça veut fråga. dire que quand on est noir, il faut faire très attention au discours dominant, parce que le discours dominant vous enferme dans des qualités physiques. Och det som är väldigt viktigt för oss svarta, det är då att vara medvetna om att i det vitas diskurs så handlar det om att vi egentligen är bra på en grej och det är idrott. Et pour revenir à la question, l'homme, c'est le physique. Och om man återgår till frågan om det svarta mannen, det är liksom fysiskt framförallt. Et les femmes noires, très souvent, il y a une image qui n'est pas généreuse en fait, Och när det gäller qui n'est pas svarta de beauté kvinnor ou de sensualité. så har man egentligen inte en så generös bild som handlar om skönhet och sensualitet. Et effectivement, dans les sociétés, très souvent, ceux
qui sont remplies de désavantages, ce sont les femmes noires en fait. Och i samhället, de som har det mest, alltså flest problem och mest emot sig, det är ofta svarta kvinnor. Parce qu'elles subissent le racisme lié à la couleur de peau. För dels så utsätts de för rasism på grund av sin hudfärg. Et elles subissent aussi la domination des hommes sur les femmes. Och de utstår också männens dominans över henne. Et vous savez, ce qui est très intéressant sur ce que tu me dis, l'image de la femme noire, Och det som är intressant när du pratar En om fait, vilken l'image de la- idé man har om den svarta kvinnan, l'image de la femme noire est très peu valorisée. att den är väldigt lågt värderad, bilden av den svarta kvinnan. Je ne sais pas si c'est le cas en Suède. Jag vet inte om det är så i Sverige. Bon, ça reste entre nous, ça ne sort pas d'ici. Hein. Nej, det här får ni inte föra vidare nu. Nu Okej. säger jag något här som ingen... En fait, en France, vous notez quelque chose de très particulier. I Frankrike så är det någonting som är väldigt speciellt. Toutes les personnalités, disons, afro, Alla personligheter som man kallar då för afro, en règle générale, leurs femmes ne sont jamais noires. så har de nästan aldrig svarta kvinnor. Qui pourrait me dire pourquoi? Och varför är det så då? Qui pourrait m'expliquer ça? Vem skulle kunna förklara det för mig? Le monde est célèbre, Om man verkligen kommer in i kändisvärlden, plus accepté. så kanske man Okej. väljer en vit kvinna för att man ska bli accepterad. D'accord. Ça pourrait être vu beaucoup de fois comme un trophée, comme arriver dans le... Man kan se det som att man har lyckats, man har en trofé. Ou arabe, Ouais. ou qui prend la femme blanche, c'est quelque part, c'est l'objet de désir, mais aussi une certaine vengeance sociale. En svart man eller D'accord. adelsman som lyckas få en vit kvinna, det Mademoiselle. visar att han har lyckats. Och en hämnd kanske. D'accord. Hein? Si elle est plus noire, il y a beaucoup plus de normes et elle est beaucoup moins représentable en quelque sorte. Och man kan titta då på hennes hudfärg och på liksom nyansen i hennes hudfärg. Om hon är väldigt svart så kanske man inte ser på henne lika positivt. Parfois, il y a aussi la différence des cheveux aussi. Hon har annorlunda hår. Beaucoup plus crépus ou bien du côté moins soigneux et tout ça. Il y a beaucoup de... Cette jeune fille est en train de dire des choses très intéressantes, Och hon här, den unga Très, très damen här, säger intressant. väldigt intressanta saker. mais je ne suis pas sûr que les gens savent que ça fonctionne comme ça. Men jag är inte säker på att folk vet att det är så det funkar. Parce que toi, tu es une femme dite noire, För du är en så kallad svart kvinna. et effectivement, ce que tu me dis, je comprends parce que je suis antillais. Och vad du säger till mig, det förstår jag jätteväl därför att jag kommer från Västindien. C'est juste pour vous dire que aux Antilles, les gens se regardent à travers la couleur de peau. Och det som är intressant är då att i Västindien så tittar folk på varandra, betraktar varandra med utgångspunkt från hudfärgen. Vous allez voir ces personnes comme étant des noirs, Ni kommer se alla som att de är svarta. mais il y a des degrés selon la couleur de la peau. Men det finns liksom gradskillnader beroende på hudfärgen. Et plus vous êtes clair, mieux vous êtes considéré. Och ju ljusare hudfärg man har, desto bättre blir man behandlad och betraktad. C'est pour ça qu'en fait, le fait de prendre conscience de sa couleur de peau vous raconte aussi l'histoire du monde, même des sociétés qui ont subi l'esclavage. Och när man pratar om det här med hudfärg så återigen återkommer man till världshistorien och inte minst då och till slaveriet. D'ailleurs, dans les sociétés antillaises, il y a des noms bien précis pour toutes les couleurs. Och i Västindien så finns det till och med speciella namn på de olika nyanserna av hudfärg. Et donc, c'est un sujet extrêmement important. Det är ett väldigt viktigt ämne. Mais moi, je pense que, en règle générale, les personnalités noires sont avec souvent des femmes blanches. Men jag tror att egentligen varför svarta personligheter då kändisar väljer vita kvinnor. Pour la même raison que les personnalités blanches sont avec les femmes blanches. Jag tror att det är av samma anledning som vita kändisar väljer vita kvinnor. Parce qu'en règle générale, lorsque vous êtes un homme qui réussit, För att om man är en framgångsrik man, on vous dit qu'il faut être accompagné d'une belle femme. då måste man ha med sig på sin sida en vacker kvinna. C'est ça l'éducation un peu des hommes. À part si en Suède, c'est pas comme ça. Jag vet inte kanske om det En inte Suède, c'est pas är så comme i ça. Sverige.
C'est pas comme ça en Suède? Är det inte så i Sverige? Non? On dit pas que les hommes doivent avoir une princesse à côté? Säger man inte att männen måste ha en Ja, c'est pas prinsessa vid éduqué sin comme ça? sida? Har ni inte fått bli uppfostrade så? Elle est pas quoi? Non, je sais pas. Je parle dans l'inconscient collectif, Jag undrar, i l'homme, det kollektiva omedvetna. d'accord, qui réussit, doit avoir une belle voiture, För en lyckad man, framgångsrik man, han måste Une ha en grosse snygg montre. bil, en stor, snygg klocka et une belle femme. och en vacker kvinna. Mais en fait, effectivement, les femmes noires ne sont pas présentes dans les magazines de beauté, Men i alla såna här skönhetsmagasin så ser man inte många svarta kvinnor dans les films. i filmer. Ça veut dire que ce ne sont pas des référents de beauté. Det finns, liksom, det finns inga svarta skönhetsreferenser. Et très souvent, lorsque je demande à quelqu'un, tu peux me dire le nom d'une belle femme noire? Om jag frågar någon, kan du nämna en vacker svart Et kvinna? ils me disent toujours Naomi Campbell. Ja, då säger man att det är Naomi Campbell. Pourtant, je crois qu'elle a 250 ans. Jag tror att hon är 250 år nu. Oj. Det enda henne de alltid väljer. Vous ne répétez pas ce que j'ai Säg dit. inte là. att jag har sagt det. Donc, je pense que c'est ça, en fait. Le corps et la représentation des personnes noires sont encore, en grande majorité, construits par un discours dominant. Jag tror att det är de dominerande som har skapat diskursen om hur man ska titta på Attends, den svarta kvinnan. mademoiselle, elle veut dire quelque chose. J'ai pas traduit encore. Ah, excuse-moi. Super important Du parce tar upp que, jätteviktiga ämnen. parce que excusez-moi, hein, mais parce que c'est très intéressant. Det här är jätteviktigt. Je ne sais pas si vous avez remarqué, je ne sais pas si vous le remarquez, Jag vet inte om ni har lagt märke till det här. il y a beaucoup d'hommes et de femmes noires qui s'éclaircissent la peau. Det finns många svarta och vita män som faktiskt bleker sin hud. Vous le savez ça ou pas? Visste ni det? Ok. Mais ça c'est très important aussi parce qu'effectivement, ils ont intégré que leur couleur de peau n'était pas la bonne couleur. För de har tagit till sig budskapet att deras hudfärg är fel. De har fel hudfärg. Et donc c'est pour ça que je pense que vous devez aborder les sujets du racisme avec les enfants. Därför ni måste verkligen ta upp det här med rasism med barnen. Parce que les enfants ont besoin de développer la chose la plus importante, l'estime d'eux-mêmes. För att barnen måste få hjälp att utveckla det som är allra viktigaste, nämligen självkänsla. Et c'est pour ça qu'il faut leur répéter sans cesse, faites bien attention, vous n'avez pas de problème vous, ce sont les autres. Och det är så viktigt då att upprepa för dem att det är inte de som har problem, det är rasisterna som har problem. Et ça, c'est peu importe la couleur d'une personne. Och det spelar ingen roll vilken hudfärg man har. C'est lui dire, voilà, tu es légitime, tu es magnifique comme tu es. Du, Fais attention, si on te dit quelque chose de négatif, c'est l'autre qui a un du är problème. legitim, du är utmärkt som du är och säger någon motsatsen, tro inte på dem. De har fel. Mais en même temps, les gens s'éclaircissent la peau. Och samtidigt så har vi folk som bleker huden. Pourquoi? Och varför? Ils sont pas fous ces gens-là. Det är inte för att de är galna. C'est parce qu'on vit dans une société où, lorsque vous êtes plus clair, vous avez plus de réussite För vi sociale. lever i ett samhälle där ju ljusare hudfärg man har, desto större chans att lyckas. C'est comme quand vous êtes un homme, C'est ça, vous on allez est avoir un- plus de réussite sociale qu'une femme. Och en man har större framgång i samhället än vad en kvinna har. Et c'est pour ça que je dis que il faut avoir le courage d'aborder ces sujets Därför måste man våga ta pour upp de här pouvoir frågorna. changer les choses. För att kunna förändra. Et dites bien aux enfants que le racisme est très compliqué à changer, Och säg till barnen att det är jättesvårt att ändra rasismen. parce que ceux qui sont privilégiés För de som är privilegierade, veulent rester privilégiés. de vill fortsätta att vara privilegierade. C'est ça la réalité aussi. Så ser det ut. Jeune homme, c'est maintenant que tu te réveilles. Mais la liberté d'expression doit être limitée par les lois. Men åsiktsfrihet måste begränsas av lagstiftning. Si tu avais vécu aux États-Unis dans les années 30 ou 20, Om du hade levt i USA på 20-30-talet mais la liberté d'expression voulait qu'on pouvait dire n'importe quoi aux Noirs. så var åsiktsfriheten sån att man kunde säga precis vad som helst till svarta. Et heureusement qu'il y a eu des lois qui interdisaient Och certains discours. då, som tur var så kom det till lagar som förbjöd viss diskurs. Et je pense que la liberté d'expression doit être encadrée par des lois. Och jag tror verkligen att man måste ha lagstiftning och begränsa åsiktsfriheten. Parce que sinon, les idées... Parce qu'en fait, les lois légitiment jusqu'on peut, où on peut aller. För att lagar legitimerar hur långt man kan få gå. Et en fait, c'est comme si c'était un feu rouge, un feu vert. Det är som man hade ett rött och ett grönt. Et les lois éduquent la société. Och
Vissa lagar kan faktiskt utbilda samhället. Si demain, il y a des lois qui permettent de violenter les migrants, Om man imorgon skulle ta till en lag där man plötsligt så om man lagstiftar om att det var tillåtet att begå våld mot migranter. les gens vont accepter qu'on violente les migrants, Då skulle ju folk tycka att det var helt okej att que ce soit par la parole ou que ce soit physiquement. vare sig med ord eller rent fysiskt. Et c'est pour cela que je dis qu'effectivement, la liberté d'expression, ça veut dire que on pourrait venir et raconter n'importe quoi sur l'histoire, Så åsiktsfrihet skulle kunna innebära då att någon skulle komma och kunna berätta precis vad som helst. et je reste persuadé que dans n'importe quel système, il faut un cadre Och bien jag tror déterminé. verkligen att man måste ha ramar inom alla samhällen. Et c'est ce cadre qui fait que justement, on peut vivre et partager des valeurs communes. Och det är den ramen som gör att vi kan leva i ett samhälle och dela värderingar. Et je suis assez d'accord avec mademoiselle Och jag que håller med dig. certains qui veulent la liberté d'expression, c'est pour aller plus loin. Och att en del som vill ha mer åsiktsfrihet är för att de ska kunna gå ännu längre. Parce que les gens qui défendent certaines valeurs, eux-mêmes se fixent des limites. För att de som vill uttrycka att vi har vissa värderingar, de sätter upp gränser även för sig själva. Parce que toute la question à savoir, quelles sont vos propres limites, quelles sont mes propres limites. Det handlar om att fråga sig, var går min gräns? Et il y a des gens, par éducation, par valeur, vont se fixer des limites. Och det finns folk som har vissa värderingar och de kommer själva att begränsa sig. Mais certaines personnes sont dans une haine, dans une violence. Men vissa människor är så fyllda av hat och våld. Et moi, je pense que ces personnes qui sont dans une certaine violence, il faut les empêcher Och jag anser att de som har den typen av våld, de måste man hindra. de nous emmener dans cette direction-là comme si c'était la normalité. Och att det får inte bli så att de får så tro att det de uttrycker är normalt. Et donc, je trouve bizarre qu'on puisse se dire que dans une démocratie, et dans la démocratie, il y a liberté d'expression. Och jag kan tycka att det är konstigt att om man befinner sig i en demokrati och då finns det fullständig åsiktsfrihet. Vous pouvez avoir une démocratie Man kan visst ha en avec demokrati des normes qui nous empêchent d'aller trop loin. som har normer som begränsar oss och hindrar oss från att gå för långt. Et j'irai même plus loin, vous savez. Jag skulle till och med kunna gå ännu längre. Je pense que trop de liberté d'expression, ça ne crée pas une vraie démocratie. Och jag tror att för mycket åsiktsfrihet, det skapar inte någon riktig demokrati. Tu sais, je pense que quand même, historiquement, Men jag tror att rent historiskt, quand tu parles de Martin Luther King, om du pratar om Martin Luther King, c'est aussi quelqu'un qui se combat pour que, effectivement, certains ne s'expriment pas comme ils veulent sur les personnes noires. så var ju också en kamp för att man inte skulle kunna uttrycka sig hur som helst om svarta. Comme il dit, je vous demande pas de m'aimer. Han sa, jag ber er inte älska mig. T'as pas besoin de m'aimer. Du behöver inte tycka om mig. Mais par contre, c'est normal que les lois me protègent. Men jag tycker att det är helt självklart att lagarna ska skydda mig. Et les lois fixent des limites. Och lagarna, de sätter upp gränser. Si par exemple, lorsque vous tenez des propos racistes Om man till exempel uttrycker ou rasistiska åsikter des propos homophobes eller homofoba åsikter ou des propos contre les personnes juives, eller antisemitiska åsikter, vous risquez quoi? vad riskerar man? Qu'est-ce qu'on risque si on tient ces Vad propos-là? riskerar man om man uttrycker sådana åsikter? Så det Ça dépend où on habite. Qu'est-ce qu'on risque en Suède? Vad riskerar man i Sverige om man uttrycker sådana åsikter? Que les gens soient en colère. Et Non, mais en France, tu risques la prison. I Frankrike kan du hamna i fängelse för sådana åsikter. C'est puni par la loi. För det är lagstiftat mot att uttrycka sådana åsikter. Donc ça veut dire bien qu'il n'y a pas cette liberté d'expression sur ce sujet-là. Och det innebär att i Frankrike har vi inte åsiktsfrihet när det gäller sådana åsikter. Ici, on ne risque rien. Här kan det inte hända något. Il n'y a pas de loi contre
Ah, il y a des lois contre les discours racistes. Ja, det finns lagstiftning mot... Ah, vous me rassurez. Ja, nu känner jag mig lite Ah, non, lugnare. parce que il faut bien qu'il y ait des lois qui vous empêchent d'aller dans une certaine För det direction. måste ju ändå finnas lagar som hindrar en att gå i en viss riktning. Tu es suédois? Är du svensk? Oui, il se considère comme suédois. D'accord. Donc il y a des lois ici en Suède. Då finns det lagar i Sverige alltså. Et je trouve que c'est une bonne chose. Och jag tycker det är bra. Toi, tu penses que c'est pas une bonne chose. Tu me fais peur quand même. hein. Jag tror att du tycker det är Chers bra. amis, il faut laisser la salle. Ja. Il y a des gens qui vont venir dans la salle. Il faut, Bon, en tout cas, je vous... Ah, parce qu'il faut laisser la salle. d'accord. Mais Maria, est-ce que tu peux traduire pour aller plus vite les remerciements que je vais faire? Chers amis, malheureusement il faut finir, mais je sais qu'il reste pour M. Thuram un petit moment après. Kära vänner, jag är jätteglad att ni kom hit och jag vet att han har några minuter kvar och ni kan fortsätta diskussionen. Alors, je voudrais remercier infiniment M. Thuram. Jag vill tacka Lilian Thuram så hemskt mycket. Merci. Je peux dire merci. Je peux remercier les gens. Oui, alla människor. Je vais les remercier. Ben, je tiens à vous Jag vill remercier. verkligen tacka er. Merci de l'invitation de Tack l'université för de att jag blev m'accueillir ici. inbjuden. Et je tiens à vous féliciter pour tous ceux qui vont devenir profs. Och jag vill lyckönska er som ska bli lärare. C'est un merveilleux Det métier. är ett fantastiskt yrke. Et franchement, je vous souhaite énormément de courage Och jag önskar er mycket mod och styrka. parce que vous faites un métier extraordinaire. För ni gör ett fantastiskt jobb. Et merci beaucoup. Tack så mycket. Tac, tac.